Jaha, då är jag tillbaka då, 10 månader senare. Till att börja med, jag beklagar om ljuset är lite konstigt. Det är kväll. Jag spelade in den här videon i morse eller i förmiddags typ. Men när jag redigerade den, eller när jag hade redigerat klart den och skulle kolla igenom den, så såg jag att oj, jäklar vad dålig kvalitet det var. Och det är ju då för att jag har råkat filma hela videon i en liten fyrkant. Så nu får jag filma om hela videon. Men nu har jag ju lärt mig att jag måste kontrollera innan jag börjar spela in att jag har alla inställningar rätt. Jag har införskaffat en mikrofon som ni kanske ser och förhoppningsvis hör. Jag hoppas att ni tycker att ljudet är bra. Om ni inte tycker det eller om ni tycker att det är någon inställning jag ska ändra på eller någonting så får ni jättegärna säga till. Men det här gör ju också att jag kan gå jättelångt bort från kameran och ni kommer höra mig lika bra. Det är många anledningar till varför jag har varit borta så här länge. Men den främsta anledningen, för att vara helt ärlig, är för att jag helt enkelt eller jag tappade motivationen till att filma och redigera och allt sånt där. Jag började tröttna på att filma en video i många olika vinklar i flera timmar och ta om samma tagning flera gånger fast i olika vinklar. Och hela tiden tänka på att allt såg perfekt ut och så. För att sen sitta och redigera videon i typ 2 dagar. Med kameran sned. Nej. Så med det sagt så kommer det att bli lite förändringar på kanalen framöver. Jag ska prata om det alldeles strax tänker jag. Men lite saker som har hänt sen sist då. För det första så har jag börjat med en ADHD-medicin. Och den verkar faktiskt hjälpa mig väldigt bra, måste jag säga. Jag har mycket bättre koncentration, eller inte mycket bättre kanske. Jag har lite bättre koncentration, lite bättre fokus. Det är väl typ samma sak, men ja. Framför allt så känner jag mig mycket piggare på dagarna. Förut så låg jag ju typ och sov hela dagen i soffan för jag orkade inte göra någonting. Men det har blivit mycket bättre. Jag har energi till att faktiskt göra saker på dagarna. Dock så ligger den på paus lite. Alltså jag har inte hittat rätt dos och så för mig än. Vi har pausat lite med det för att under tiden, eller samtidigt som det här, så håller jag också på att trappa ner min antidepp. För jag har känt att jag vill testa och inte ha den och se hur jag mår. För att det känns nu som att jag inte behöver den. Men det vet jag ju inte förrän jag testar för att jag har medicinen. Men jag vill veta om jag verkligen behöver den fortfarande. För nu har jag ju haft den i typ 2, 3 år tror jag. Och det vore ju väldigt skönt tycker jag om jag kan slippa den medicinen. Jag har trappat ner typ en fjärdedel tror jag. Alltså vi gör det väldigt långsamt och försiktigt för jag är lite rädd för biverkningar och utsättningssymptom och allt sånt där. Så vi har trappat ner en fjärdedel och om typ 2 veckor eller något sånt så kommer jag trappa ner en fjärdedel till. Så då har jag ju gått ner till hälften. Hej Nero! Hej hej hej! Vill du säga hej till kameran? Här är Nero, som numera är 1,5 år. Tiden går fort. Det absolut största som händer dock i mitt liv, eller våra liv, är att, som ni kanske ser i bakgrunden, vi håller på att flytta. Och det är inte direkt en kort sträcka vi ska flytta. Vi ska nämligen flytta till Norrland. Jag trodde aldrig att jag skulle flytta till Norrland. Och det är inte så att vi känner folk i Norrland eller har någon slags koppling dit. Men det är många saker som har lett till att vi vill flytta och varför vi ska flytta just dit. Jag har inte velat säga tidigare vart vi bor just nu, men eftersom vi ska flytta typ om en vecka så kan jag säga det nu. Just nu så bor vi i Södertälje
och nu ska vi flytta. Just nu är jag mitt i att försöka få ett grundskolebetyg i matte. Jag har gjort 3 av 4 prov för att få ett betyg. Jag gjorde faktiskt det tredje provet idag. Så jag har 1 prov kvar för att få betyg och det planerar jag att göra innan sommarlovet. Alltså efter vi har flyttat så kommer vi behöva åka ner hit igen för att jag ska skriva mitt prov. Det blir ju inte så kul, men det finns inget att göra åt det helt enkelt. Men efter att vi har flyttat och efter sommaren och så kommer jag börja på komvux i alla fall som det ser ut nu. Ingen aning om vad jag ska läsa för någonting, för kurser. Alltså jag har ingen aning verkligen. Så vi får se. Det är mycket spännande saker som händer. Och jag har haft mycket, mycket tid nu att tänka på vad jag vill göra med kanalen. Vad, alltså vill jag liksom vlogga? Eller vill jag göra några helt andra videos? Eller vad vill jag egentligen med kanalen? Och nu har jag kommit fram då till att det blir lite förändringar framöver på kanalen. För det som är problemet, varför jag har tappat motivationen. För i början så tyckte jag det var jättekul att hålla på och filma och jag kunde sitta och redigera hur länge som helst. Men sen till slut så blev det inte lika kul längre. Och jag tror det är för att jag lägger för mycket press på att det ska liksom vara kul att kolla på. Och jag måste lägga in effekter, jag måste lägga in musik och det måste vara kul liksom. Så därför så tänker jag nu att jag liksom ska ta bort den pressen. Så jag kommer helt enkelt inte redigera videorna lika mycket och alltså det kommer inte vara lika snabbt tempo i videorna och kanske inte lika underhållande. Men jag hoppas att de ändå är lite underhållande. Men jag har kommit fram till att syftet varför jag vill lägga ut videos är för att jag vill ha det liksom, alltså jag vill ha mitt liv dokumenterat på något sätt. För det är ju jättekul att kolla tillbaks på sen om typ 10 år. Så kan jag kolla tillbaks på det, min familj kolla tillbaks på videos. Alltså det är ju jättevärdefullt. Min pappa filmade mig och min lillebrorsa typ hela tiden. Och det är ju jättekul att kolla tillbaks på nu. Så det är typ samma grej som jag vill göra. Så därför är videosarna mest för mig. Men självklart så tycker jag det är kul om andra också vill kolla och tycka det är underhållande. Men det kommer helt enkelt inte vara lika mycket, lika snabbt tempo, lika mycket redigering, inte lika mycket olika vinklar. Och sen kommer jag också inte lägga så mycket press på mig själv att jag måste lägga upp videos ofta. Alltså vill jag lägga upp videos ofta så kommer jag göra det. Men jag kommer helt enkelt lägga ut videos när jag känner för det. Och så kommer jag filma videos som jag vill filma just då och känner för. Och så känner jag så här, blir videon 5 minuter då får den... Och så känner jag så här, blir videon 5 minuter då får den väl bli det. Och blir den 1 timme, ja då får den bli det. Det får bli som det blir helt enkelt. Det kommer bara vara lite annorlunda för er kanske. För det kommer bli en lite annorlunda stil på videosarna typ. Men jag hoppas att det är i alla fall några eller någon som vill fortsätta kolla och tycker det är underhållande. Även fast det kanske inte är lika snabbt tempo och så vidare. Ja, det är väl typ det som kommer hända framöver. Det är lite osäkert som ni kanske hör. Men jag tror det blir bra. Så jag hoppas att vi ses i en kommande video. Så ska jag redigera den här och hoppas att jag har gjort rätt inställningar den här gången.